Har du känslan att du tänker för mycket när du pratar svenska? Många känner igen det. Idag visar jag dig hur ditt tal blir automatiskt. Vi gör det idag mycket enkelt. Steg för steg. Du behöver inte göra allt perfekt. Du ska bara lyssna och hänga med. Många elever tänker för mycket när de pratar. Det gör dem långsamma och osäkra. Men idag ändrar vi det tillsammans. Idag lär du dig att prata snabbare och naturligare utan att huvudet stoppar dig. Du behöver inga svåra regler. Du behöver inga långa listor. Du behöver bara lugn, enkla meningar och lite träning. Vi går tillsammans genom varje steg. Jag visar dig exakt vad du ska göra. Och du märker snabbt att pratet blir lättare när du inte kontrollerar allt. Din mun kan mycket mer än du tror. Ditt huvud får vila idag. De kommande minuterna lär du dig att släppa trycket och låta meningen flyta av sig själv. Ingen rädsla för fel. Ingen rädsla för långa pauser. Du får slappna av. Du får starta långsamt. Och du blir snabbare med varje mening. Målet idag är klart. Du ska märka. Ditt tal kan bli automatiskt. Du kan flyta utan att tänka mycket. Just det tränar vi nu. Steg för steg helt enkelt. Och du känner att du redan kan mer än du tror. Du tänker så mycket för att du vill låta säker. Det är normalt. Många elever har exakt den känslan. Du vill prata bra. Du vill säga rätt ord. Du vill inte göra fel. Och just därför tänker ditt huvud så mycket innan du pratar. Ditt huvud försöker skydda dig. Det tänker på grammatik och ordföljd. Det söker det perfekta ordet. Det vill att allt låter rätt. Det är en normal reaktion. Det betyder inte att du är dålig. Det betyder inte att du lär långsamt. Det betyder bara att du är försiktig. Men den försiktigheten gör dig långsam. Din mening stannar. Din mun väntar. Ditt huvud arbetar för mycket. Och plötsligt känner du tryck. Du känner rädsla. Du märker att du inte kommer vidare. Men det är inget tecken på att du pratar dåligt. Det är bara ett tecken på att ditt huvud låter för högt. Ditt huvud är rädd för fel. Din mun är det inte. Ditt huvud vill kontrollera allt. Din mun vill bara prata. Om du tänker för mycket tappar du rytmen. Du tappar känslan. Och där börjar problemet. Men den goda nyheten är, du kan ändra det. Du kan göra huvudet tystare. Du kan göra munnen starkare. Du kan lära dig att prata utan att kontrollera allt. Du behöver ingen perfekt grammatik. Du behöver trygghet, inte regler. När du känner dig trygg flyter meningen av sig själv. Då kommer ordet snabbare. Då kommer meningen naturligare. Tänkande gör dig långsam.
Känsla gör dig snabb. Därför lär du idag att vara mindre i huvudet och mer i ljudet. Så börjar automatiskt tal. Steg för steg, utan press. Det klarar vi nu tillsammans. Din mun är inte för långsam. Ditt huvud är för högljutt. Många elever tror att deras mun är för långsam eller att de inte kan prata rätt. Men det stämmer inte. Din mun kan mycket mer än du tror. Den är inte problemet. Problemet är oljudet i huvudet. Ditt huvud tänker på varje liten detalj. Det söker perfekt grammatik. Det kontrollerar varje ord. Det vill göra allt rätt. Och just det gör dig långsam. Din mun bara väntar. Den tar paus tills huvudet är klart. Men huvudet blir aldrig klart. Det hittar alltid något som kan bli bättre. Därför stannar meningen. Därför känner du tryck. Därför låter din svenska ibland stel. Men din mun är stark. Din mun kan röra sig snabbt. Din mun kan lära rytm. Din mun kan till och med prata automatiskt. Den behöver bara utrymme. Den behöver tystnad i huvudet. När huvudet blir tyst börjar munnen prata. Då flyter meningen. Då kommer orden naturligare. Då känner du dig fri. Tänk på ditt modersmål. Du pratar snabbt för att du inte tänker. Du pratar snabbt för att du känner dig trygg. Du kontrollerar ingenting. Du känner bara meningen. Just det är målet. Din mun kan göra det också på svenska. Den behöver inte 100 regler. Den behöver upprepning, ljud och mod. När huvudet blir lugnt tar munnen över. Och det är stunden då du pratar automatiskt, snabbt, naturligt, utan att tänka. Tro mig, din mun är redo. Ditt huvud får nu bli tystare. Vi gör det tillsammans, steg för steg. Just nu börjar din riktiga framgång. Automatiskt tal skapas inte av grammatik. Automatism kommer genom enkla ord, korta meningar och upprepning. Så lär din munrörelsen. Många elever tror att de måste säga krångliga meningar för att prata bra. Men det är fel. Krångliga meningar gör dig långsam. Ditt huvud tänker mer. Din mun väntar längre. Då tappar du rytmen. Men när du använder enkla meningar händer något annat. Ditt huvud slappnar av. Din mun rör sig friare. Din röst blir lugnare. Allt känns lättare. Din mun lär som en muskel. Den lär av upprepning, inte av regler. Om du säger en kort mening ofta blir den snabbt automatisk. Din mun känner då rörelsen. Ditt öra känner ljudet. Ditt huvud behöver inte tänka mer. Det är precis automatism. Föreställ dig att du säger en enkel mening som "jag kan det". Första gången tänker du fortfarande. Andra gången blir det lättare.
tredje gången pratar du nästan utan att tänka. Och fjärde gången låter det naturligt. Det är ingen magi. Det är träning. Din mun älskar enkla mönster. Med korta meningar bygger du självförtroende. Du känner trygghet. Du märker att du kan prata. Och just det behöver du innan du blir snabbare. För tempo kommer inte av mer kunskap. Tempo kommer av upprepning. Varje kort mening är som en liten övning för din mun. Ju oftare du säger den, desto snabbare reagerar du. Din mun väntar då inte längre på huvudet. Den pratar av sig själv. Det är automatism. Det är stunden då ditt tal flyter. Därför börjar vi alltid med korta, enkla meningar. De är nyckeln. De är grunden. Med dem börjar riktigt automatiskt tal, steg för steg, ord för ord. Och på så sätt blir du snabbare varje dag. Säg den här meningen med mig. Jag övar varje dag. Det är din första övning nu. Den är mycket enkel, men verkar direkt. Vi jobbar inte med grammatik. Vi jobbar med rytm. För rytm gör ditt tal snabbare, inte regler. Säg meningen först långsamt, helt lugnt. Jag övar varje dag. Känn dina läppar. Känn din tunga. Känn hur meningen ligger i munnen. Tänk inte. Känn bara ljudet. Nu säg meningen normalt. Jag övar varje dag. Lyssna på rytmen. Hör hur orden låter ihop. Hör hur meningen flyter. Du behöver ingen grammatik här. Du behöver bara tonen. Och nu säg meningen lite snabbare. Inte för snabbt. Bara ett litet steg. Jag övar varje dag. Känn skillnaden. Din mun rör sig lättare. Ditt huvud tänker mindre. Just det är poängen. Din mun lär rytmen. Den minns rörelsen. Den minns pauserna. Den hittar flödet. Och du blir automatiskt snabbare. Du ser att du inte behöver träna svåra meningar. Du behöver träna enkla meningar med rytm. Rytmen ger dig trygghet. Den ger dig stöd. Den gör ditt tal mjukt och klart. Så lär barn sitt modersmål. De hör rytmen. De upprepar enkla meningar. Och plötsligt pratar de automatiskt. Du kan göra samma sak. Ta korta meningar. Upprepa dem 3 gånger. Långsamt. Normalt. Snabbare. Du känner direkt hur ditt tal blir mer flytande. Din mun gör jobbet. Inte ditt huvud. Och just det vill vi. I den här övningen bygger du första stenen för automatiskt tal. Utan stress. Utan press. Bara med rytm, känsla och upprepning. Så börjar riktigt fritt tal. Den här övningen fungerar så bra för att huvudet tänker mindre andra gången och munnen gör mer. Just det är automatism. Din hjärna slappnar av eftersom den redan känner meningen. Den behöver inte söka, inte kontrollera,
inte granska. Den känner ljudet och munnen tar över rörelsen. Andra gången blir allt lättare eftersom du inte måste bygga meningen på nytt. Du upprepar bara en känd rörelse. Och rörelser blir snabbare och säkrare med varje repetition. Just därför tränar musiker, idrottare och även modersmålstalare upprepningar. Inte för att de inte vet, utan för att kroppen blir fri först genom upprepning. Din mun lär vägar precis som händer eller fötter. Och ju oftare du går de vägarna, desto snabbare kan du använda dem i riktiga samtal. Nu gör vi en andra övning. Den är kort men extremt effektiv. Säg med mig: jag kan det. Helt lugnt. Säg sedan meningen lite snabbare. Jag kan det. Och nu ännu lite snabbare. Jag kan det. Du märker hur munnen reagerar genast. Du tänker mindre. Din kropp tar över. Just det händer senare i riktiga samtal. När någon säger något reagerar du inte längre långsamt och osäkert. Du reagerar automatiskt. Du har sagt meningen 100 gånger redan. Din mun känner den. Ditt huvud behöver inte ingripa. Gör den här övningen med olika korta meningar. Meningar som: jag vet det, jag fixar det, jag kommer strax, jag är redo. Upprepa dem alltid 3 gånger. Långsamt, normalt, snabbare, så tränar du reaktionshastighet. Din mun vaknar, ditt huvud blir lugnt och ditt tal blir snabbt och naturligt utan att du tänker på det. Just så uppstår äkta flyt. Nu ser du hur enkelt den här träningen kan vara. Små steg, korta meningar och tydlig rytm tar dig framåt varje dag. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver bara öva, känna och upprepa. Din mun lär, ditt öra lär. Och du blir tryggare, snabbare och friare. Jag är väldigt glad att du var med idag och övade med mig. Nu vill jag höra från dig. Skriv i kommentarerna hur övningarna kändes för dig. Vad var lätt för dig? Vad var fortfarande svårt? Vilka meningar vill du kunna säga snabbare? Dina svar hjälper mig att skapa nya övningar åt dig, precis som du behöver. Berätta också från vilket land du lär. Jag älskar att se hur många människor från hela världen lär här tillsammans. Glöm inte, bara några minuter om dagen gör stor skillnad. Upprepa de korta meningarna. Lyssna på rytmen. Låt ditt huvud bli tystare. Med varje övning blir ditt tal naturligare. Tack för att du tog dig tid. Tack för ditt mod. Jag är stolt över dig. Vi ses i nästa video. Vi hörs snart.